vet inte vilken datum är idag. Det är onsdag i alla fall. 22 eller 23 januari. Klass vi hälsar på. Vi lyckades, eller Klasse lyckades faktiskt pricka in en pudor då. Kom igår. Och kanske åker igen imorgon när han drar vidare till Abisko. Och det har snöat 2 decimeter natt. Och tyvärr är alla liftar uppstängda. Men vi tänkte hajka Bräckeskogen och köra skogen i alla fall. Det blir gött, häng på! Jätteklasse. Känns det jobbigt. Känner mig gammal. Kör vi! Vad sa du då? Jag ska åka. Jag och mamma ska åka Hugo. Pappa ska inte åka Hugo. Och inte snowboard. Nej, vad ska jag åka för någonting då? Jag ska mina vanliga. Ja, men jag har snowboardskorna i bilen. Okej, pappa ska åka snowboard och med. Ja, precis. Kom så går vi in då. Kom så åker vi till backen, vet jag. Vet du vad, Noah? Idag är det den 31 januari och vi har varit här i drygt 2 månader i år och vi har 3 månader kvar. Vi har fortfarande väldigt lång tid. Vad gillar du då? Tycker du om det? Vad är roligast? Är vinterslut? Nej, sen är vinter slut. I april är vinterslut. Då flyttar vi oss söderut. Men har det varit bra hittills eller? Hur mycket skidor åker vi? Tror jag, eller hur? Hur mycket som var bäst idag. Och du får inte säga kakan. Var den bäst eller? Kaka! Var den bäst idag? Var det inte åka skidor eller? Jo, både jag åka. De är kanske bra på olika sätt. Eller? Alla. Alla. Vad säger du, Odd? Vad tyckte du var bäst? Kakan eller? Och varför det är en råboll. Mm. Det är en råboll. Den var god. Premiärtur på den här snowboard utan bindningar. För att se om det går att se någonting. Pannlampans sken. Thank you.
kvällens aktivitet. Tisdagen den, vilken nu datum det är, jag vet faktiskt inte. Februari något. Nu kan du tala om det. Vad ska vi göra idag? Tala om det. Vi ska åka skidor. Yes. Okay. Och var någonstans? I Björnkulla. I Björnkulla? Vad säger han? Så på toppen eller? 1, 2, 3. Är du lite nödig? Inne i vår härliga huspel. Som är varm och god med värmen på under natten. Det är Pyder! Hej Pyder nu va! Pyder! Det är Pyder mamma! Otroligt lyxigt att få ha ledigt varenda dag. Nu har vi liksom varit iväg i 6 månader drygt. Bara har vi jobbat 2 månader i år, som jag sa innan. Nu har man verkligen kommit in i att man inte jobbar. Det känns som att det här ska vi göra hela livet, känns det som, men det vet jag, det ska vi inte. Nu ska vi göra det väldigt länge till ändå. Men just nu känns det som att det här är vår vardag. Och när vi pratar med andra kompisar som jobbar så är det så här, ja visst ja. Det ska vi också tillbaka till sen, eller hur Rod? Och ni ska in på förskola. Och vi ska börja jobba. Nu är det ju 1,5 år kvar till det som pengarna räcker. Och vi hoppas att vi kan fortsätta ha det gött 1,5 år till. Det är ju planen i alla fall. Då får vi se var vi hamnar sen, efter resan. Var vi landar i slutändan. Det blir ett senare mission. Idag har André tagit med mig på tur. Så vi försöker lära mig att åka i bakom backen. Vilket är väldigt roligt. Igår kom det väldigt mycket snö. Så den njuter vi av idag.